Ja, Nu ska vi prata om Svenska Akademien. Det är väldigt många turer varje dag, flera gånger om dagen. Men det som vi vet just nu är att från Svenska Akademiens kansli så säger man, och det sa man även igår, att man sitter i möte. Först hade man utlovat att det skulle komma ett pressmeddelande idag. Ingenting om vad det skulle innehålla, men det dröjer. Nu har man sagt att det ska komma under den här veckan, senast i slutet av den här veckan. Ja, Det här är en bild från de 18 ardeton. Nu är de inte fler än elva. Man nästan fundera på är det 11 elva nu eller inte. Men Katarina Wenstam sitter här är författare och carl mika Ledeborg, som som också författare och journalist. Du, bland annat, Katarina, har skrivit på eh, och tagit initiativ till det här författaruppropet. Ja, Det var inte Chavez Perez som tog eh, initiativ till det men jag var en av de som har skrivit under, tillsammans med numera flera hundra. författare ett upprop mm. mot upprop Det faktum att det finns så stora problem att det här är någonting som om jag talar bara för mig själv, och inte längre känner ett förtroende för Svenska Akademin så som den ser ut nu, med de elva som är kvar. Mm. Och Det är över 200 författare som ja, har skrivit på det Ja, och det är lite grann samma sak där. Det tickar in. Hela tiden. Som mm. du säger, det, det, det händer saker hela tiden. Det går nästan bara att prata om det här i direktsändning mm. För att prata om det om tre timmar så kanske det, läget är helt annorlunda. Du har skrivit, skrivit på en artikel som du skriver om. Ja, precis. Den kommer mm. en del imorgon. Jag kommer säkert att skriva om den igen. Mm. Eh, Karl-Mikael Edenborg, eh, du har jämfört Svenska akademin och det som pågår nu med monarkin. Hur tänker du? Ja, men, alltså, det går ju hand i hand med monarkin. Monarkin beskyddar ju akademin. Och de vilar ju lite grann på samma principer. De är fördemokratiska. Halvt om halvt står de över lagen. Man har ingen insyn. Eh, och Det är en hederskultur. Allt krets kring skam, och utskämning och utstötning. Är det så inom monarkin? Ja, väldigt mycket. Ja. Kungen är högsta beskyddaren. och mm. kan hänvisa till Gustav III. För det var då stadgarna skrevs. Och mm. det är väldigt... Alltså det är 1700-tal som vi pratar om. Alltså det, det är finns, väldigt märkligt. Ja, det finns närmare 20 kungliga akademier i Sverige. Och de flesta har ju klarat av att bli moderna ja. och fungerande, demokratiska. Vetenskapsakademier. Ja, ja, och som ändras sina stadgar hela tiden. Ja, precis. Men någon du... har just svenska akademin fastnat i det här. Vad beror det på? Har ni någon idé om det? Det är en intressant fråga. Exakt varför just de? Men de... de har ju inte någon form av undervisande verksamhet och de har ju inte den formen av stipendier och forskningsmedel och så här som de andra har från staten menar du så? Nej, alltså dela ut till forskare mm. eller eller Men konstnärer de delar ut ja, det, det, det är det är en sån liten lustig grej att du kan ju inte söka ett stipendium med min utan de slänger pengar på någon plötsligt utan att förklara varför mm. som en nådegåva mm. Mm. Och vilket ju också, så vi ska komma ihåg när det gäller det som är grunden till hela den här debatten och hela den här krisen. Det faktum att Kulturprofilen, som är misstänkt för sexuella övergrepp har också använt sig av att hota med akademins, den här slänga pengar eller inte mm. utöver mot... Framförallt och unga kvinnor i kulturvärlden som helt enkelt har varit väldigt, väldigt rädda för att stöta sig med honom, att stöta sig med hans hustru, att stöta sig med Horace Engdahl och andra. runt om. Vilket ju förklarar också det faktum att det har dröjt väldigt, väldigt länge för de här tjejerna att våga berätta om vad det är de har varit med om. Och I kraften av metoo i höstas, där den liksom massiva våg av vittnesmål kom så tror jag att varje enskilt vittnesmål fick också en, en bärighet och en trovärdighet och kanske liksom mod och kraft av att våga berätta vad det är som har pågått under väldigt, väldigt många år. Och gång på gång tycker jag att vi måste påminna om vad är grunden till att det mm. finns en kris? Vad är grunden till att vi än en gång sitter och diskuterar detta? Jo, misstankar om sexuella övergrepp. Sen finns det... Sen kan man säga att... Eh... Kulturprofilen förnekar. Mm. Ska vi säga. han har förnekat Det här hela precis, det handlar om misstankar, misstankar. om sexuella mm. övergrepp, och från väldigt många röster. och och som också är oberoende och samstämmiga. Men det är också viktigt att komma ihåg att de som just nu är kanske då mest diskuterade, nämligen Sture Alén och Horace Sängdal de två kvarvarande ledamöter som har varit ständiga sekreterare de Blundar också helt för detta. När de blir intervjuade eller när de skriver debattartiklar så nämner de inte dessa kvinnor med ett ord. De bevärdigar inte det som är grunden till denna kris. Med att om de ens får frågor om det så avfärdar Stural Lendig att ja, men det där uppfattade jag inte som viktigt. Mm. Nej, men det som händer nu det är att mm. tusentals människor runt om i Sverige säger jo, det är viktigt. Det här är någonting vi bryr oss om. Du också, eh, har ju varit också förläggare. Mm. Alltså vad kommer hända med eh, priset? För det har ju varit så synonymt Nobelpriset med ja, Sverige. Jag är ju till och som inte tror att akademin kommer att falla eller någonting. Men en sak är ju De har ju dragit skam över sin verksamhet. Så det kommer inte att falla? men det tror jag inte. De kommer att dela ut sådana priser som kommer inte vara så jättekul att få Nobelpriset i höst tror jag. Det är frågan är när de kommer att dela ut det i år. Det har ja, ju, vet, det har det, ju det, det, det andra det år, till exempel under världskriget ja, ja. så har det ju varit paus ibland. Mm. Och frågan är, Nej, men just som du men säger... Men det kommer inte bara vara ett vill... år, det, kommer, det här kommer ju sitta i mm. alltså 50 år. Men varför år, tror jag inte, det finns ju nu det fläck, det finns år, olika typ. saker. I, på Expressens kultursida eh, så kräver kulturchefen där att eh, det enda som kunde rädda akademin det är att Hora Sängdal och Stura frivilligt eller på något annat sätt lämnar. Och Det säger man även idag i Svenska Dagbladet. Det du... är en intressant paradox. För där, man kan ju liksom inte kräva det, för det är ju inte en demokratisk institution. Nej. De har ju tystnadsplikt, som liksom maffian. Det är därför sexuella övergrepp tystas och döljs. Mm. Det är per automatik. Vi skyddar förövarna alltid i en sån här kultur. Jag tänker på hur du säger detta: med just hederskultur. Och jag tror att man faktiskt börjar få upp ögonen lite grann för att det här rör sig om en typ av parallellsamhälle. Och mm. jag känner lite grann så här: att jag tror att vi som samhälle måste verkligen sätta ner foten. Vi accepterar inte parallella samhällen i förorter där några slags självutvalda påvar sätter igång och behöver och försöker styra livet trånga säger. Och vi kan inte heller ha ett parallellsamhälle i Gamla stan i börshuset, som försöker liksom, ställa sig över laga, för De har ju faktiskt genom flera av de uttalanden och mm. debattartiklar som har skrivits uttryckt sig när det gäller rättssamhället och hur de sätter sig över det och att de mm. inte vill polisanmäla eller vifta bort mm. det. på ett mm. sätt som om ju, om, är, ju, är, är det otroligt onomisk? allvarligt. Arre att använt till och med uttrycket brott mot tystnadsplikten mm. som om de skulle vara läkare. de här mm. människorna. Ja, och men, och nästa stund jag, så jag skulle vilja återkomma till eh, Svenska Akademiens mm. överlevnad. Eller inte, för mm. att, nu har ju kungen, ändå på ett sätt som han inte har gjort tidigare, markerat. Inte som eh, den nuvarande tillförordnade ständiga sekreteraren sa, Anders Olsson att eh, han var på något sätt delaktig i beslutet eh, som gäller Sara Daniels mm. men, och Christina Frostenson, Katarina Frostenson. Men han har sagt att det här måste man se över. Nej, ja, den här krisen och avslöjandena liknar lite grann det som hände för åtta år sedan när den här boken Den motvillige monarken kom. Som för första gången så att säga, belyste en kunglighetsliv och, och, och märkliga dubbelmoral. Kaffeflickor och allt det här blir liksom. ju ett jävla liv. många som trodde att han skulle avgå då också. Abdukera. Men det gjorde han ju inte. Det jag tänker då Det var att han, han kom med sitt famösa uttalande Nu vänder vi blad och någonstans så var det också som att liksom, sen gick saker och ting vidare och ja. man liksom skamfläckade. Ja. Men det som händer nu det är att den krisen som vi upplever nu den är efter metoo den är efter någonting som ändå får liksom betraktas som en, en revolution i form av att vi tog inte en politisk rörelse, det är inte lösningen på allt. Det finns problem och liksom sådär. Men det är fortfarande så att idag så finns det väldigt många som förstår att så här kan vi inte ha det. Det är nog nu. Vi kan inte ha den här typen av liksom manliga härskartekniker och att hålla på att hålla varandra om ryggen. Där... Så vad tror du om Svenska akademins fortlevnad? Ja, alltså de måste, om de ska kunna fortleva, så måste de göra upp med. Gamla strukturer som är som verkligen så här. Det luktar så otroligt unket från en del av de uttalandena. När till slut ska uttala sig så börjar han raljera över hur eh, Sara Danius knyter sin blus, som om det liksom skulle vara DET det handlar om. Sara de Daniels, Sara Daniels, vi vet ju inte vad som händer där inne. Det är ju också en del mm. av den här tystnadskulturen. Eh, och, men det är ju många som säger att hon var en av de som försökte ta itu med de här gamla här strukturerna. Eh. Tillsatta utredningar Ja, det är ju här. Det ju. Men, ja. men frågan är... och Det gick ju som det gick. Som, som vi har sett Vad menar du ska till för att man ska ta itu med de nya strukturerna? Det stora problemet är att de befinner sig i den värsta kris de någonsin mm. har gjort. och De hade en person som var väldigt bra på krishantering uppenbarligen, som tillsatte en snabb utredning som agerade både liksom professionellt och gentemot allmänheten och media väldigt snabbt i höstas. och Henne har de petat ut. så att Nu har de en kris, men inte någon som kan hantera en kris. så att det är väl också därför som det hela tiden, det verkar ju liksom surra som ett retingbord där inne, fast vi hör inte mm. Sara Stridsberg sitter kvar hon har redan mm. tidigt sagt att hon övervägde att lämna, mm. på det sätt man fortfarande kan lämna, det råder ju också ja, i jag blev besviken när Sara Stridsberg gick med på att gå med i det här för några år sedan från början med, ja, jag, jag, jag kunde inte begripa att hon tänkade ja överhuvudtaget jag, du, men det då? har det ju varit många som har fått den frågan, som har blivit ifrågasatta utifrån att de har ja, tagit med man i den här strukturen liksom, som uppmanar den i genomrutten. Jag skrev flera år sedan en artikel, en grävande artikel, en lång artikel om akademin som heter Litteraturens omöjlighet. Det pratar just om ja, allt det som vi ser nu. Det skrev jag där i flera år sedan, men de hade ju kunnat, de hade ju chansen. Att jag... slippa den här explosionen, för det är ju också ganska sorgligt. Hur hade de chansen, gillar... menar du? Ja, då när... att, att se vad det var för problem och vad som skulle kunna hända. Vid vilken tidpunkt? Ja, det här är för ett par år sedan. Jag mm. har ju kommit fram och tillbaka. Men det, är ju alltså, det är ju väldigt många som skrattar väldigt, väldigt mycket. Mm. För det är ju löjligt alltihop. Ja, det är löjligt över... ja Men, men som... det är också väldigt sorgligt för att... Eh, Om man tycker att litteratur och poesi och skönhet och... och, och, och och språk är oerhört viktiga saker. Ja, så, flera så, som så, så det Katarina, kan inte du för det är några sekunder ja. för, berätta vad som händer imorgon för då är det en ny manifestation Ja, Imorgon är det en manifestation i, utanför Börshuset och även på andra delar i Sverige, klockan 17 samtidigt som de har sitt nästa officiella sammanträde där det kommer komma väldigt mycket människor i som är klädda i knutblus Det blir knutblus manifestation. Mm. Är det ett stöd för Sala Daniels eller hur ska man uppfatta det? Ja, och det? kanske framförallt också en, en någonting mot gamla strukturer mm. Ja, Det blir intressant att se. Ni kanske blir tillbakabjudna hit. Man vet inte vad som händer. Mm.